kände dig så ägd. Bara kände dig ägd, vet du. Trodde du det? Uppenbarligen så trodde du det. Hej och välkomna ska det vara till en sprillans ny Fortnite-match här på min kanal. Och gott om folk om. Som ni ser så vann jag förra matchen eftersom jag har den här gyllene krona, tänkte jag säga. Men det är ett skimmer över mig. Vilket naturligtvis kommer resultera att jag kommer inte vinna den här matchen. Men i alla fall, för att inleda den här videon så ska jag bara säga att jag kommer till Dreamhack, till alla som har frågat. Lördag och söndag kommer jag vara där. Både lördag och söndag, så håll utkik efter inlägg på Instagram. För där kommer jag lägga upp var och vad jag kommer göra. Men mellan 14 och 16 kommer jag vara hos Tele2s monter och spela Fortnite med, eller rättare sagt, mot er. Och ni som vet har haft lite koll på mig när jag spelar Fortnite vet att det kommer inte bli en svår match att möta mig. Men i alla fall, precis som förra året, så kommer jag spela Fortnite mot er, för er som vill då, hos Tele2 mellan 14 och 16 på både lördag och söndag. Det här är inte en sponsrad video, by the way. Jag vill bara ha sagt att jag kommer vara på Dreamhack, för det är en del som har undrat. Nu kommer jag hoppa ner och så kommer jag med högsta sannolikhet dö väldigt fort. Varför har jag blivit så gammal att jag har svårt att höra vart de kommer ifrån i detta spelet? Nu såg jag att han satt ut 25 000 byggnader på 2 sekunder, så att det var inte så att det blev en chock att jag förlorade mot just den här snubben. Men what the fudge, man? Unranked. Vad händer nu då? Rank relieved. Jaha, så det var bara en... Var det en placement där? Vi testar det en gång, folk. Jag vet inte riktigt vad som hände där, men let's go! Vet ni vad det här är, så får ni jättegärna upplysa mig om det i kommentarerna. Skriv en liten kommentar. Eliminate an opponent with shotguns or pistoler. Okej. Okay. Så innebär det att jag kommer få spela i mot guld nu då? Folk som är rankade guld. Kan det vara så, eller? Kolla min bananparaply där. Mitt bananparaply som jag fick när jag vann häromdagen. Tyckte ändå att jag hörde en... Men är jag döv, eller? Är det under mig den här? Fan, jag... Hallå? Jag behöver hjälp med att höra. Vart är den? Är det här ett skämt? Är det här ett skämt? Legit? Är det... Vart är den? Ah, men kom igen! Vi försöker igen. Den här gången med hörlurarna. Den här gången med hörlurarna åt rätt håll. Här är den. Det var bara jag som hade satt en... Jag hade satt hörlurarna åt fel håll. Jag skojar inte ens. Jag hade satt hörlurarna åt fel håll. Oh my ass. Oh, for fuck's sake. Vad händer? Jag hinner ju inte ens se dem. Jag hinner seriöst inte ens se han. Jag tror inte att ranked är för mig, alltså. To be honest. Vet ni vad? Ranked är definitivt inte för mig. Vet ni vad, gott folk? Vet ni vad som är awkward? Att få 7 fina kills, göra en riktigt bra match, komma hem en trevlig tredje placering i Fortnite och sen inse att man inte har spelat in. Man har bara suttit och pratat med sig själv i 20 minuter. Det var exakt det jag gjorde förra matchen. Nu är vi här igen dock, så jag får ju spela in allt det igen och hoppas att jag kommer på en topp 3 plats. Kommer jag på en topp 10 plats så är jag dock nöjd.
Så nu kör vi det här igen. Vanlig Fortnite. Och jag är helt säker på att jag hörde någon som sprang hit, men... Eller hoppade här, men... Det gjorde jag kanske inte. Jag blir ju svettig av mindre, kan jag säga. Eller så är det kanske the way to go i dagens läge i Fortnite. Bara kötta Fortnite-matcher och klippa dem oavsett om man vinner eller förlorar. Vad gör content creators för tiden i Fortnite? Här har någon varit, tror jag. Ja, här har någon. Jag sticker tillbaks. Hej då. Mam! Såklart. For fuck's sake! Ja. Klart att du är kvar där. Varför står du... Varför pushar du inte? Vi har ju haft krig här liksom. Weird. Där. Nu vet du, nu passar det. Nej, det där var en annan. Oh my god! My god! My ass att det där var... My ass att det där... 12 HP, vad fan var det där om? Kom igen! Finns det något här bakom hörnan? Gud, det fanns fan min sista. Kör vi en gott folk. Ändå är det gött att man har gett upp hoppet. Alltså, man har gett upp hoppet om att vinna. Men blir det en vinst så är det bara en riktig sån... Då ska man bara tacka och ta emot. Där är du. Titta ut igen då. My god, vad det där var nära. Jag hör det där. I'm coming for your booty. Hej då. Oh, här har vi en boomerang ju. Jag skulle dock vilja ha en pump. Tack. Kommer den här? Jag var så jävla sneaky. Jag ber om ursäkt för det, men jag var tvungen. Legit, och jag var tvungen. Jag är underläge här. Jag är snart 40. Oh. Mina Fortnite-videos numera kommer bara vara i hopmontage när jag dör, tror jag. Någon plockar upp en krona. Mannen! Jag tror vi hade samma tanke där. Blanka. Mannen. Det är legit någon... bakom mig också. Det här är inte ens ett skämt. Det går inte att skämta bort någonting sånt. Okej, tappade 4 HP där gott om folk kom. Ofta någon kom och sköt mig i ryggen, du vet. Fan vad det om. Kolla vet du. Transformers, more than meets the eye. Transformers, robots in disguise.
Är det någon som har sett den nya Transformers-filmen än, eller? Det känns som att Transformers-filmerna blir bara sämre och sämre för varje ny film som släpps, dock. Tyvärr, får man väl säga då. För konceptet är ju fortfarande asballt. Typiskt Whippet springer rätt in i sin död här nu. Ja, jag känner det på mig. Är jag tillräckligt snabb här för att få en kill, eller? Eller kommer de ha hunnit heala upp? Aj! Det gjorde ju jätteont det där. Oh, what the fuck, man! Ha! Oh, jävlar! Det där var inte min vägg! Shit! Åh, gudars. Ska jag ha någon chans att vinna någonting på DreamHack så måste jag nog se till att börja träna lite, tror jag. Kan de inte lägga in buskarna i spelet igen? Det tyckte jag var kul, då kunde man vinna. Åh! Oh! En thermal fish. Ah! Åh! Oh! Ingen fara på taket. Det var bara jag som blev rädd. Ingen som ser mig, va? Bra. Nobody sees me here. I am invisible. I am Mr. Invisible. Mr. Invisibulus. Let's go! Återigen, jag vet faktiskt inte ens varför jag försöker jaga någonting här. Gudars skymning. Man skulle kunna tro att du heter Whippet i efternamn. För så dålig aim har jag med. Och du menar inte att du var dålig, jag menar bara att jag var dålig, okej? Okay? Stå still då! Tamed. Jaha. Very well. Hur hoppar man av? Jag har inte bindat dismount. Riding dismount. Kommer det vara min kompis alltid nu då, eller? Eller bara en liten stund kanske? Tackar, hur många nycklar hade jag nu då? Du driver. Ja, jag hade nycklar till två grejer. Det var ju nice. Whippet jagar igen. Whippet tycker det är kul att vara i... in a firefight! Vad är det som händer här? Jaha, det där var en NPC. Hur ska man veta vad som är... Eller AIs och inte AIs? Förutom de stora röda. Vänta. Det där är en AI. Det där är inte en AI. Okej. Låt dem oss gå. Och dö mot en AI. Ursäkta. Okej. Nu förstår jag. Känn dig så ägd. Bara känn dig ägd, vet du. Trodde du det? Uppenbarligen så trodde du det. Han försökte outbilda mig och bygga ner och bygga in till mig. Gudars. Kan den där vildsvinet bara inte följa efter mig, tack? Du give away my position here. Varför var den där NPC:n emot mig? Jaha, NPC:n är död. När jag säger NPC så menar jag AI. Jag vill inte rida dig, jag vill bara liksom... Nej, fan. Jump, charge, pet. In air, dismount. Jaha, jag kunde dismounta i luften. En affisch! Och en katt. Okej, nu börjar det bli lite väl tyst här. Oj, vad är det här? En staty.
Det är mycket pufferfishes här, tänkte jag säga. Men mycket fiskar. Försöker de säga någonting till mig? Att jag borde ta healing istället. Mannen. Vi har någon annan här också som kommer skjuta på mig i ryggen. Ja. Ja, det här jag dör. 100%. Den här människan är bättre än mig. Jag försökte göra en sån lite sneaky där och hoppa rätt ner. Jag trodde inte du skulle ha 100 HP kvar eller vad du hade. Sjukt ändå. Åh, den där kunde varit nice. Anyhow, gott och folk om. Glöm nu inte. Lördag, söndag, Dreamhack från 2 till 4 på hos Tele2s monter. 2023 Dreamhack Summer, lördag till söndag, 14 till 16 hos Dreamhack. Så kommer jag vara där. Hoppas ni får en fortsatt bra dag. Glöm inte att plugga lite Fortnite nu så ni kan vinna mot mig i en versus en. Det behöver ni inte göra. Det kommer inte vara så svårt ändå. Vi ses där. Ha det bra. Hej då.